Björn Gustafsson hoppar av som programledare för Melodifestivalen. Björn Gustafsson hoppar av rollen som programledare för Melodifestivalen. I slutet av förra året nåddes vi av det glädjande beskedet att Melodifestivalens succéduo, Carina Berg och Björn Gustafsson, gör efterlängtad comeback som programledare för musiktävlingen 2024. Det var Aftonbladet som kom med avslöjandet, ett avslöjande som SVT då varken ville bekräfta eller dementera. Vi kommer att presentera Melodifestivalens programledare senare i vinter, och innan dess kan jag inte kommentera frågan, sa Melodifestivalens projektledare Anders Wistbacka. Björn Gustafssons roll ändras. Men nu kommer Aftonbladet med ett trist besked. Enligt uppgifter till tidningen är det bara Carina Bergfeldt som kommer att presenteras som programledare under Melodifestivalens presskonferens på fredag. Enligt tidningen var det 19 år sedan SVT dröjde så här länge med att bekräfta programmets programledare, något som fått flera personer att spekulera om det blivit något vajsing. Nu verkar det som att Björn Gustafssons roll har ändrats från programledare till sidekick, vilket innebär att han inte kommer behöva ställa upp på presskonferenser och intervjuer efter programmet. Reklamsamarbeten kan ha påverkat. Orsaken bakom rollbytet är oklart, men en förklaring skulle kunna vara Björn Gustafssons reklamsamarbete med Bolåneinstitutet SPAB. Som sidekick ställs nämligen inte lika hårda krav på reklamsamarbeten. Annons. Ja, man kan inte vara programledare och synas i SPAB-reklam samtidigt, det funkar inte. Så då kallar man honom inte för programledare. Hur mycket han faktiskt ska vara med vet jag faktiskt inte, säger en uppgiftslämnare till Aftonbladet. En annan källa berättar för tidningen att SVT försökt få med Björn Gustafsson i Melodifestivalen i flera år och att produktionen därför varit rädd att han ska hoppa av. Han vill inte vara programledare. Efter förhandlingar med SVT har Björns roll därför ändrats. Men Björns roll har tonats ner. Han vill inte vara programledare. Han vill inte ta så mycket plats. Så man har kommit överens om att minska ner hans roll jämfört med vad som var sagt från början, säger en källa. Björn och Carina vill verkligen jobba tillsammans. De har fantastiskt fin energi. Björn kommer vara med och han kommer vara snäll, mysig och jätterolig. Han kommer bara inte vara programledare.